Och det var ring. Fan, vad massa... Vad är här War Club? Vad är det för jävla skit? The Lord of Hatred shall dock in the world no longer. Ni kring för kistan! Jag skojar inte! Nej! Riktigt! Och om det är soj så får du ju breaka ner den, det vet du ju. Det är ju... Öppna streamen då, Aros. You know the drill. You know the drill. You know the drill. Disgusting. Öppna streamen, Aros. He's not drilling. Klart du får öppna streamen. Hur vill du se? Nej, fan! Jag skulle sätta streamen. Jag kommer ju inte kunna ha... Gissa då, alla måste gissa. Jag tar första, tror... ni får säga samma. Dwarf Star, den är väl 45, den kan jag inte droppa. Öppna streamen. Ja, okej. Jag är ju men ska vi... Det är bara döda Diablo direkt, eller? Där har ni River of Flame. Ja, vi vill se streamen. Alltså, nu vill ju de att du ska länka streamen. Nej, det blir skitjobbigt. Ja, sa du så? Ja. Inte... Hehehehe. Och nej. Det är Manal. What the fuck? Fan. Det är sjukt. Skämtar du? Shot på dig gubbar, du fan. Ja, det är splittare. Det är splittare. Åtta du får. Vi sa det om det var så splittar vi den. Jag är fan världen alltså. Det var ju min booster reward. Åtta, du får en soj på en jävla night med Mephisto-kista. Det är sjukt. Ja, fet. Ja, det får bli Nordic. Den är sjukt. Nordic. Det blir fan, det får bara bli Shadowplay på det alltså. Mm-hmm. Det är helt sjukt, jag är inte så mycket. Jag kör counter sen spelet startade. Ja, fan. Jag har ju bytt. Bort en del reclaimed items. Jag har tre stycken akvarium. Åh! En lorruna! Nej! Jo, jo, jo! Från fucking splätten! Åh, fan vad nice! I Tyskland! Den här gubben är cursed! Oh my god! Äntligen! Där trillade... Där trillade äpplet ner. Åh, vad gött. Det var ju i Tristram-skeletten jag fick min åm också.